Hur många procent är 2560 personer av 6400 personer? Och då har vi att andel är lika med delen genom det hela. Så jag tar då andelen, det är de här 2560 -o. Och så dividerar jag det med 6400. Och då har jag 2560 delat med 6400. Och då får jag det till 0,4. Så det här är detsamma som 0,4. Det vill säga 40 procent. Så svar. Det är 40 procent.